Soldoktorn får nobben, medverkar inte i Bingolotto, hemma och gråter. Det blir ingen soldoktor under uppesittarkvällen. Mikael får njuta av sin kära från soffan. Han sitter nog hemma och gråter, säger programledaren Lotta Engberg till Aftonbladet. Lotta Engberg, 60, har stressiga dagar. Efter julturnén med Elisabeth, Bettan, Andersson och är det som bekant dags för Bingolotto, med uppesittarkväll och nyårsbingo. Lotta Engberg, han sitter nog hemma och gråter. De som hade hoppats få syn på Lotta Engbergs sambo Mikael, soldoktorn, Sandström, 65, i rutan kommer bli besvikna. Han kommer inte vara på plats i studion då han har annat för sig. Lotta Engberg berättar om sitt tuffa beslut i Aftonbladet. Han sitter nog hemma och gråter. Nej, han kommer nog att kika lite, men han har fullt upp med sina barn och barnbarn. Det är en massa småttingar där. Sedan ska julen firas hemma. Vi har så många barn och barnbarn så de kommer hit i omgångar. Sedan avslutar vi med att se Emil i Lönneberga på Lisebergsteatern på annandagen. Inte heller förra året fick vi se soldoktorn i rutan och nu är det ett faktum att vi inte får se honom i år heller. Lämnade tv-uppdraget, haft en mormor som jobbat. Ett annat faktum är att Lotta lämnar Lotta på Liseberg efter 20 år. I sommar kommer hon ha både tid för soldoktorn och för sina barnbarn. Något hon längtat efter. Nu stänger jag dörren men öppnar upp fönstret på vid gavel. För det finns en Malte och en Viktor och en Alma och en Stella och en Oscar och en Arvid som alla sommarlov haft en mormor som jobbat. Nu ska vi ta igen den tiden, sa Lotta Engberg.